Pappa, ska du säga något till kanalen? Vi kan säga att det går upp och ner, tycker vi. Var är vi någonstans då? Vi har trevliga medspelare. Vi är i Falkenberg, spelar en double här. Och vi är, nu har vi spelat rätt bra, men vi ligger näst sist ändå. Yeah. Så hård konkurrens är det med de här grabbarna. Vem har vi här då? Fabian. Jag är lite rädd nu. Media. Nu har du ju sagt att jag är bra här. Ja, du är jättebra. Så jag får inte filma några kast. Ja, vi filmar bara några kast. Ja, det är bra. Ja. Så där borta sitter... Viktor Nilsson. Ja. Från? Lund. Från Lund. Nordic Disc Golf. Trevligt. Lätt snacka plast. Gött. Mm. Då har vi Anders. När det går bra tävlar för Älmhult, när det går dåligt tävlar för Halmstad, för jag är medlem i båda klubbarna. Ja. Och sist men inte minst. Ja, vi Hugge. Hugge. Lund. Lund. Ligger sist. Ligger sist. Tydligen. Styrning till alla ikväll. Det måste jag säga. Styrning till alla. Men vi får väl se hur det går. Ja, om ni ser några kast. Vi ska upp nu. Mm. Va, va, va. Så var inte riktigt kastet, men... Fint. Jättefint. Kan vi få ett... Team Nordic redde upp det här. Det får du se det. Vilken disk? MD3. MD3. Ja. Kan vi lova sista runnen då till? Oj, oj, oj. Ja. Den myser in. Ja, den är fin. Bra kast. Victor gillar ju bakluckan. Ja. Så där han brukar hänga. Ja. Bra lea. And he killed a child. Comment. It went great. Yeah. It's success.